så har vi en tajt strid på mittenbanorna där vi hade en ledning på Gulliver Kopp vid 50 meter och det ser ut som att han även kommer att vinna denna finalen. Så sjätte hitet. Och det gör han på en sluttid av 1.00.78 till Gulliver. Tvåan har vi Neptuns Patrik på 1.01.01 och trean i fältet har vi Älvsborgs Filip 1.02.72.